allesammans och välkomna tillbaka till en ny video. I dagens video så tänkte jag köra lite julrim. Jag frågade er om ni kunde skicka lite snaps på typ så här julklappstips. På vad man kan liksom, ja men vad till exempel ni ska köpa till era föräldrar, era vänner eller era pojkvänner. Ja, flickvänner, whatever. Så jag har fått några stycken av er och jag har skrivit ner lite lappar här. På grejer som man kan få till jul. Så jag tänkte helt enkelt att jag skulle dra en lapp härifrån och sen så kollar jag på lappen och sen läser jag lappen och sen så ska jag försöka improvisera fram ett rim. Den här videon gör jag i samarbete med jfr.se och jag verkligen älskar deras sortiment. Jag tycker det är så badass, alltså så snyggt. Samtidigt som jag hittar på de här rimmen så tänkte jag visa upp lite kläder och lite produkter som jag har fått hem från JFR. Jag tänkte börja med att köra några rim här, när jag sitter här vid min nypuntade julgran hemma hos mamma och pappa. Undrar hur ljudet är här förresten, det är jättemycket eko här nu. Ja, vi får se. Så vi tar några här i hemliga skålen. Okej, en kaffemaskin. Kaffe. Detta är bra så du håller dig vaken. Det spelar ingen roll om du har kläder eller om du är naken. En kopp Gevalia varje dag. Då mår man jävligt bra. På nästa lapp så står det klocka. Är du dålig på att passa tiden? Är du väldigt dålig på att passa tiden? Kanske du missat att handla innan de stängde på Lidl. Då behöver du denna på din arm. Så att du kan ställa ett alarm. Åh jävlar, hur jag fan lappar i hår och grejer. Oh! En strap-on. Denna får dig nog att njuta. Kanske till och med att tjuta. Den ska sitta runt din rumpa. Sen är det bara att pumpa. Älskling, du ska vara en förebild för barn. Men, vad fan, det är inte jag som önskar mig strap. Laying down my cards on the table, sending out a message in a bottle. Came in through the door like a hurricane. Jag ska inte få ett rim för en ansiktsmask. Den återfuktar och mjukgör ett ord. Mjukgör. Jag vill låtsas att det är ett ord. Nej, din hy. Nej. Ditt skinn. Stick och brinn. Den återfuktar och mjukgör ditt skinn. Den återfuktar och mjukgör ditt skinn. Precis som bebisrumpan din. Det var för en ansiktsmask, så om ni ska ge någon en ansiktsmask så rekommenderar jag detta. You won't get if you cold cut, you swept me of mine. I'm losing my cool when I'm here right next to you. Kalsonger. Detta värmer något på kroppen. Lite av benen och mycket av snoppen. When I'm here right next to you, I'm losing my cool. Yeah. Nästa rim jag har till er är för ett Xbox. Här får du en teknisk grej. Passar både till kille och tjej. Uppe hela natten. Lång. Uppe hela natten lång för att slå bossen på Donkey Kong! Det var så bra, eller? Losing my cool when I'm under your control. I'm losing my cool. På nästa lapp står det necessär. I denna
kan du ditt smink förvara? Man blir förbannad när man tappar bort sin necessär. I denna kan du ditt smink förvara. Om du tappar bort den blir du en satmara. Vad betyder satmara? Är det ett fult ord? Rakapparat. Jag tycker du har för mycket hår. Inte bara på dina lår. Här får du en manik. Som kan raka annat än din dick. Oh, det är så jävla bra på det här. Keeping the shades on though there's dark clouds. 'Cause if you look in my eyes, you would see it all. And I gotta keep my head above the surface. Oh, yeah. Oh baby, come on, let me get to know you. Just another chance so that I can shine on. Let you down.